Naturkunskap A, individuella valet årskurs 2, har idag varit på Solstadens smådjursklinik där vi har fystränat våra hundar genom simträning. Simträning är det absolut bästa fysträningen för hundar eftersom att man inte belastar några leder utan att det blir en fin balans i hela hundens kropp på alla muskler. Hundar som är i bra fysisk form klarar ungefär 10 minuter första gången. Men sen handlar det också om att hundar som kanske har en dålig simteknik kanske klarar av max 5 minuter. Det är ju en väldigt stor förmån för eleverna på den här skolan att kunna fysträna sina hundar året runt. Så att de har alltså tillgång till den här bassängen och inom ett väldigt bra avstånd. Hur känns det här, Åsa, då? Är det spännande? Ja, det är kul. Har din hund simmat så här för? Nej, inte i bassängen. Så det är första gången? Ja.